Själv var jag ju med i den här dokusåpan som gick i den lilla kanalen, Farmen Skarsgården. En dokusåpa där jag under 30 dagar bodde med bröderna Skarsgård. Kan inte Alexander göra det? Jag ordnar frukosten. Jag är glad, Christian. Christian har inte riktigt fattat att om han ska bo här måste han göra mer som vi säger, vara lite lydigare. Liksom. Alltså, jag förstår om det känns tungt just nu, men sen efterhand så kommer han fatta vad det han fått vara med om. Hej på er! Jaha, är alla här? Hej! Ja. Vi tar lite snack inne vid bordet. Mm. Jag bakade igen. Vad hände med hallongrottorna? Just det, men det är ju kanelbullar. Jaha, hur går arbetet på farmen? Bra tycker jag. Sådär. Ja. Sådär. Har ni valt veckans storställan? Ja, det blev Gustav den här veckan också. Gustav den här veckan också, okej. Veckans dräng, är det klart? Ja, det är väl Christian. Det är Christian? Ja. Ja, bra. Okej, vi syns om några dagar igen. Lycka till. Tack. Hej. Nu blev jag dräng igen. Det blev så. En liten pizza. Det blir mat. Sluta. Vad gör du för någonting? Köft. Det här är så på psyket liksom hela tiden. Farmen Skarsgården. Det är tortyr. Men jag får hoppas att det lugnar ner sig nu. Christian! Kom ut! Christian, ni var bara en lek då! Christian. Okej, när du kommer ut ska du diska. Ja, jag ska det! Fattar du det? Fattar du det? Kan du gula koden till Gunta, ta mig härifrån! Ja, den som är med i leken får också leken tåla.